Edvin Hedberg, forward Rögle, tvåmålsskytt i 6-1-segern hemma mot Örebro. Tankar efter den här segern? Nej, men jag tycker vi gör en bra match rakt igenom. Det är riktigt skönt att få utdelning på hemmaplan. Vi har fått jobba hårt för målen på slutet, så det tycker jag vi är värda. Vad är det som gör att ni har fått en sån här islossning framåt, tycker du? Ja, men det blir så. Vi har gjort bra saker under längre tid, så då kommer det till slut. Då blir man belönad. Det är en gammal klyscha, men lite så är det. Känns som att ni stod inför ett vägskäl för några dagar sedan det här laget. Nu har ni vunnit mot Brynäs och nu mot Örebro. Vad tror du detta betyder för fortsättningen? Nej, men oerhört mycket. Nu vet vi. Vi vet vad vi kan nu. Vi har bevisat det lite upp och ner under längre tid. Men vi har ändå haft självförtroende med oss in i matcherna. Så att, det är oerhört viktigt när vi går in i kommande fighter. Och det var inte så länge sedan du var extra forward det här laget. Nu har du kommit tillbaka in och känns som du har hittat formen rejält. Hur går dina tankar kring din egen prestation just nu? Ja, jag håller med. Det har varit lite, jag har väl inte varit allt för het när det kommer till att producera framåt. Det var ett tag sedan jag fick hänga dit dem. Så att, men det, jag började skapa lite mer på slutet av matcherna som var innan. Så att, det var skönt att jag också får komma igång. Nu gjorde du både 5-1 och 6-1 för Rögle. Vad är det som stämmer i ditt spel just nu, tycker du? Jag går väl in mer på mål då, som det blir på första mål jag gör. Då blir det en liten studspuck och får man vispa in en retur. Så, sånt man behöver för att komma igång ibland. Tack så jättemycket.